Hittar till Rogic. Och skjuter i mål! Ett väl avvägt skott från Omar Edari. Gör ställningen 3-1 för Atletic. Och så här såg det ut. Edari och Rogic i samarbete. Och Edari som bara lyfter in den där. Mycket snyggt i det bortre krysset. Och så här såg det ut. Edari och Rogic i samarbete. Och Edari som bara lyfter in den där. Mycket snyggt i det bortre krysset.